Du? Ja? Jag kan inte komma på Susannes fest. Men det hade ändå varit roligt att göra någonting. Kan vi inte göra något kul för den i alla fall? Ja, då skulle vi kunna göra en film. Frågan är om jag hinner det. Du vet att Susanne alltid säger att du är en tidsoptimist. Men du, om vi gör en film, vad ska den handla om då? Men jag vet, vi gör en film med Susanne och hon är på jobbet. För alla som är på festen har aldrig sett Susanne på jobbet. Kanske inte samma sak. Ja, för här på jobbet så är jag ju rätt nyfiken. Till San Johansson. Hallå. Hur ska du? Vadå? Vad är det då? Vad är du? Vadå? Vadå? Ha? Men det med nyfikenhet är ju väldigt bra. Ja, absolut. Frågan är vad vi ska köra mer bara. Vi måste ju ha någonting mer. Men ja. Hej. Satan är jag. Vi ser en film. Susanne och 50. Och så pratar vi lite om vad är typiskt Susanne på jobbet? Nyfiken. Men vad ska man med liksom? Då måste ni ha med det här att hon har myntat ett nytt begrepp. Ah, ja, du tänker på fiber. Men shit, 50 ändå. Hon fyller 50, det kan man inte tro. Nej, det kan man verkligen inte göra. Fast ibland så märks det ändå. Ursäkta mig, har ni broddar? Fast ibland så kan man ändå tro att hon är 15. Men hur tänker du då? Spårvagnen. Färdigt för dig. Men du Susanne, hur går det nu med det här bygget egentligen? Ja, kan jag berätta för dig hur det går med bygget? Det går inte alls bra. Det blir aldrig klart. Du får ingen information överhuvudtaget. Jag ringer och mejlar, det är ingen som svarar. Och alltså, man får verkligen ingen information. Och det är helt iskallt hemma hos mig. Jag går runt och fryser, jag vet inte vad jag ska göra. Och ingen svarar, ingen information överhuvudtaget. Det är så dåligt va? Hissen funkar inte heller. All this fussing and fighting, man, you know I sure can't stay. Now, baby, I can't leave the choice, you know we're trying to make it today. Just exactly where we're going, I cannot say, but we might even leave the USA. Cause it's a brand new game, I want to play. Men det är bara så här det börjar, jag kommer in. Ja, kör igen. Vad heter du när du var bråttom? Kör. Och kommer du att rulla? Nej, alltså jag vill se.
va? Nu var jag kände jag att... Kommer han rullar? När då? Tror att det funkar verkligen? Hinner vi det? Fan vad dåligt det var. Men säg det igen. Fråga om vi hinner det. Du vet ju Susanna alltid säger att du är som tidsoptimist.